Jag tänkte visa någon inköp för jag är på favoritlista. Jag köpte den här från Cubus för 99 kronor. Och en Ola-boxa från Cubus för 199 kronor. Och en Ola-boxa från Cubus för 199 kronor. En joggerboxa från Kapal för 129 kronor. Och den gensen här från BikBok för 199 kronor. Det var allt.